Tjena, tjenare! Swedac här. Gamla eller nya introt? Vi tar nya introt igen. Liten påminnelse att den där finns ju att köpa i någon liten butik som är länkad här under om någon vill. Kan vi stala skattebården? Kan vi inte göra någonting med den här snubben? Typ fälla honom. Ja, nej, men vi får säga till Katti. Att nu kan vi gå in och snoka. Förra avsnittet var ju sån här, bara få massa information. Den här röda kepsen gillar jag inte. För den påminner om Trumps Make America Great Again. Inte snyggt. Men där är, jag har sett en, Brett heter han, brukar hänga med Cowshop på YouTube. Han har en likadan, fast det står Make Ad Revenue Great Again. Så jävla bra. So lame, they don't have co-ed dorms here. Yes, because I want Nathan Prescott in the room next door. Mm-hmm. Good point. Talk about rape, right, bitch. Here. Give me the signal if Nathan or anybody shows up. I won't let you down, Batmax. Batmax. Now I just have to find Nathan's room. Jag kan tänka mig att... Evan. Of course. That's why no shits were given. 111. Wow. Jävlar vad någon skriver. High five. Vänta. Har jag fått en ny från varje eller? Okej, jag har tydligen en oläst på varje här. Är det som jag har missat? Nej. Det var någon som undrar om den här plantan. Den är död, ja. Kate brings it. So, room 111 is the magic number. It's a magic number. Mm? Wow! Not my circus, not my monkeys. What? Okej, den där kan vi titta på senare. Huge penis. Okej, blow me. Pizza boxes. Ja, men vänta, jag ser ju ungefär. Vart är vi då? Den pekar på ett rum där. TV-lounge. Alltså, är det här vi kom ifrån? Så är det ju liksom två till vänster. Men frågan är lite här, alltså... Missar jag massa saker om jag inte går liksom och snokar och försöker... Apparently Logan, jag hör någon. This poster. Oh, why, hello Trevor and Dana. Okej. Okay. Försöker lyssna. Jo, nej, men alltså, missar jag en massa när jag... Toalettpapper. Are toilet paper wars mandatory in the dorms? Okej. Om jag inte går och snokar i alla rum och så. Sit in shit, va? Free glory hole. nej, vi kan inte göra even någonting. After Kate, nobody here learned anything about bullying. Mm. Oh, jerks. At least nobody messed with the Kate portrait. Skitbra gjort. Vänta. Har jag gått fel nu? Var kom? Nej, jag ska dit. Det är till vänster. Bigfoot kort. Ja, nej, alltså missar jag saker om jag inte går och tittar. Där är det ju. Vi har någon bråka någonstans. Vad står det? Looks like one of the jocks did care about Kate. Jag försöker höra lite vad som pågår. Hello, Warren's room. Hawking and him make a good team. There is no unique picture of reality, Stephen Hawking. Ja, skitsamma. This can only be Nathan's room. Mm. Det är bara för att de sa ju att det var rum nummer 111. Hallå? Skojar du? Diskret.
Ja, men vi kan ju så gå in och spola tillbaka. Kan vi? Jag vet inte om jag ska göra det här. Okej, okay, vad har vi här? Now I need to find Nathan's phone or anything with clues. Ja, men dörren, trasigt handtag. Så. Och nu har jag gett mig lite extra tid. Tada! Joyce. Wow. Skitsamma. Diplom för. That's so cute and ironic. I can't believe Nathan still has it around. The best son in the world. Vi har en kamera. That monochrome camera is brand new and costs about $6,000. Bastard. $6,000. Sjukt. I thought Victoria had the photo bling, but once again, the Prescott's rule. Okej. I really hope they were all consenting models. I like. Ducky approve. Okej. That is so Chloe. Hey, I still need to talk. I'm going to tell everybody what you did, and you're going to pay, motherfucker. Oh my god. Chloe. Oh, Chloe. What the Okej, okay, jag hoppas vi tog bilden. I alla fall. MP3-spelare. Nej. Vi startar inte musiken. That must be the lamp Chloe broke when Nathan drugged her. Mm. I don't think one book can guide the Prescotts. Rage on, a teen parent guide to anger management. kan vi titta på den där bakom? Ja. That looks like a totally fun show. Even Nathan has a light side. The new romantic. Nej, det är så värdelöst ut. Vad är detta? Damn, Nathan. That's a nice shot. If only all your energy went into photography. Mm. Det, it's so ja. Damn creepy, but the guy has his own style. Jag undrar om de är fotografintresserade, de som har gjort serien här. Remember, you're on enemy turf now, Max. Mm. I don't think this prescription has helped Nathan. Jag vet inte om man ska spola tillbaka. Det här uppe är den. Yes, I would be cool with having this high-tech projector. Okej, men what? Holy shit. That's the gun Nathan used on Chloe. A gift from... Hmm. Kan vi inte se... jag vet inte om det är dags att spela tillbaka av tiden snart. Nathan likes his tortured subjects way too much. These films jäklar med filmer. All have a dark pattern. Det är inte likt honom och liksom... vad heter det? Kolla på sådant. Eller ha DVD-filmer. Så det är mer typ, varför inte bara ladda ner? I'd cry too if I had him for a father and had to wear that suit. Ja, han ser inte lycklig ut, unge äklan. Ja. Hmm. Let's see what Nathan hides in here. Yep, jag tror att vi har tittat på allt Nathan i rummet så. Way into this party. Hey, Georges. Bla bla bla. I even told my dad to keep the pigs away. Okay. Bastard. Now I remember why I hate you. And why Kate will get justice. Men kan vi... om det är hans konto, kan vi radera den då? Oh man. Sean Prescott might be Nathan's real problem. There's been stress for a week in your mother and I are... Det är pappan. Mm-hmm. Dr. Bill, igen, han som ska i boken. The shit all town is going to get an enema along with a fresh brand. Don't fuck it up, son. Bra snubbe. Too bad Nathan isn't more like his sister. She sounds awesome. And far away. Been too long since I heard her. Sending out good thoughts.
Ja, hon verkar ju schysst. Don't let him change you into one just for the family legacy end of lecture. That's cool, so I just want to be blah, blah, blah. Yes, Nathan sure needs diet pills. This is strong stuff. Vad ska han, vad använder han dem till? Men vad är det här allt? Men vi har inte fått... Här har vi någonting. What the hell are all those marks on the floor? Från sängstolpen, jag på att säga, sängbenet. Det går att flytta på någonting. Är det den? Aha, okej. Let's find out what you're hiding. Jag trodde det var sängen hon tittar på. Men det var det inte. Jag blev lurad. Oh yes, little phone. You are mine now. Nice. Now I have Nathan's phone, so I can show it to Chloe. Well, before Nathan comes back. Men här är någonting här också som jag har gjort. Så. Cool, now it's opened. Okej. Okay. Det är inte en chans att han ska veta att jag har varit där nu väl. Så att, jag gissar att vi kan dra. Damn, Max, you're finally back. I got worried. So, what did you find? His room was clean and creepy. Check this out. Boom, Nathan. We got you by the balls, fucker. Uh-oh. What are you doing in my dorm? Hon är rädd för honom. Bitch, Max. Stop right there, Nathan. Make me hoe. Oh. Vem? Han har scratch marks. På... Get the fuck out of my face. Whoa. You are so fucking dead. Yeah. Get off me, bro. Jag hatar de här valen ibland. Okej. Okay. Vad kan ske? Steroid, låta honom ge stryk. Men kan hamna jättemycket trubbel. Stop Warren. Då kanske han går efter sitt vapen. Låt dem spöa varandra. Jag kan ju ändra, hoppas jag. Like Max? Like Kate? Like me? Huh? Feel this, motherfucker! Åh, min fan! Okej, okay, jag är kanske lite glad att det inte är så jättehög grafik. Åh, gråter han. Please stop! Jag tror han behövde det där. He's down. Hey, come on. Jag tror han behövde det där, låt som. Sorry. Yes, we have to go. Who's the bitch now? Chloe. Svarade du eller sa du till henne? Damn, Warren went full alpha on Nathan. And it was good. But scary. Kan vi inte prata med honom? Shit, man. This really hurts. Ja, du har dig själv att skylla ditt jävla rövhål. Kan vi inte ta en bild av honom? Detta är ju om jag vill spela tillbaka och ändra, men nej. Jag är sån att jag står för mina beslut. Damn. That was intense. Warren. Thank you so much. For what? For beating the shit out of Nathan Prescott? Dude, you rule. I don't know. I kind of went crazy there. Like Nathan. You're not anything like him. Good to know. So where are you going? I better stick with you guys. Just in case you need me to get my Hulk on again. Or should I call the cops on Nathan? No police. Not and, yet. Nu när vi har tagit vapnet. So maybe you better... Warren, me and Max have to do this on our own. No offense. It's cool. Whatever I can do to help. What you can do is find out anything. Han verkar ha förändrats.
I'm on it. Between the snow and eclipse, I'm assuming the apocalypse is around the corner. And thank you. Seriously. I'll call you later. Mm-hmm. You better. I'm feeling pretty alpha now. Yes, you are. Självförtroende. Bra. Grattis. Man, that guy is so fucking in love with you. I know. He really did give a serious beat down to Nathan. Mm-hmm. It was a little scary to watch him do that. Now let's make a date with Frank. Will he even answer you? Hmm. Frank always answers when he wants money. Cool tröja hon har. Båda har coola tröjor. Like I said, Frank wants to see me right now. Mm-hmm. Let's not keep him waiting. Okej. Okay. What will happen now? kan vi få titta lite på de här valarna? Det hade varit intressant. Det hade varit riktigt intressant. I hate seeing those poor whales like that. Me too. I just think of their families in the ocean out there looking for them. Well, that asshole is gonna help us find Rachel. Or what? You'll actually shoot him? Chloe, do not count on my rewind. Seriously. Obviously, I'm not counting on you. That's why I have a gun. And I might even save you someday. Det här kan inte sluta väl. I am so going to hate you. Nej. There's no way we could have guessed this is what would happen to us when we grew up. I'm looking forward to the day when we can just go on a road trip to Portland. Fuck yeah. You, me, and Rachel. Absolutely. Hmm. So let's play this cool, okay? Just pay Frank his money, and then we can get that code for the book from him. That's all. Got it. No dicking around. Let's roll. Okay. Det här kan... rysningar nästan. Det här kan sluta hur som helst. I'm not happy. I'm not happy. I feel crappy when I'm not happy. Så. Det hade varit perfekt om jag hade kunnat avsluta avsnittet nu. Men det är lite tidigt. Vad har vi här? The forest seemed quiet. No sign of life. Or deer. Där är ju... Nej, i och för sig. De är inte vid liv, men... Okej. Okay. Väldigt skruttig bil. Flyer. There might not be any Pan Estates by Saturday. Media and family. Welcome. Signpost. This is where my nightmare started. Där uppe, ja. Det måste vara någonting med den. Alltså jag är så nyfiken på... No worries, sign. Men valarna har ju parkerat där. Okej, okay, vad det är elakt. I may not know quantum speak, but there has to be an explanation. Kanske inte. Alltså kan jag få titta på fler valar än... It blows my mind that I was just here with Chloe in an alternate reality. Oh, visst ja. I may not know quantum speak, but there has to be an explanation. Du sa det när vi tittade på den andra valen. Ta en bild på den bara. Och så får jag en achievement. Vilken tur jag gick hit och kolla. Vad heter den achievement? Den heter... Dioptic Power. Says me nothing. No swimming due to recent... There are no actual cops around to bust us. Här drar jag ut på tiden. Men här är fönster. Jag såg ett fönster här också. I don't think Frank listened to my cleaning advice. It's not funny anyway. Jo, det är jätteroligt. Och här kan vi inte... Can't see inside with this shit blocking the view. Nej. Garbage.
Kan vi få reda på någonting? Take the trash out sometime, dude. Det har han gjort. Den står ju utomhus. Ett foldable table. This is where Frank ponders his existence and gets drunk. Hunden lever. Oh, fresh meat. So Pompidou must be okay. Ja, vi kastar ju inte ut bollen på vägen eller köttbiten eller vad det var. Hinner vi börja? Alltså det här kommer bli jättemassa dialog här. Så att jag är rädd att jag måste avsluta nu faktiskt för att det inte ska bli för långt. Men jag måste ju spela in ett avsnitt till eftersom det är autosave. Så att då vet ni att det i alla fall kommer en fortsättning imorgon på detta. Så vanlig ordning i vanlig ordning. Följ mig i social media, ni har vad jag heter här nere. Och ja, ta ett lugnt, ta ett hård och ha en alldeles fantastisk dag. Och prenumerera på min kanal. Det har jag nog inte sagt på länge. Kult.